Vi kikar på begreppet grundpotensform. Grundpotensform, det är tal som är skrivna med ett tal mellan 1 och 10 och multiplicerat med en 10-potens. Så här har jag 1, 2, 3, 4, 5. Och här har vi ett tal mellan 1 och 10 multiplicerat med en 10-potens. Så den är skriven i grundpotensform. Det kan också vara decimaltal. Den är också skriven i grundpotensform, för det där talet är mellan 1 och 10. Den här däremot är inte det. Så den tänkte jag att vi ska testa att skriva om. Talet här är också skrivet i grundpotensform. För vi har ett tal där, sexan då. Det är ju mellan 1 och 10. Och det här är en 10-potens. Och samma sak, det kan vara decimaltal. Om jag skulle vilja ta reda på värdena här, så kan jag ju till exempel se att 2 ska jag multiplicera med 10 uppe till 5. Så jag skriver det som 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. Vill man tänka lite snabbt här, så kan man säga att det här är egentligen en 2 med 5 nollor bakom. Och det blir det ju här nu, för att här står ju 2 gånger 10 gånger 10 är 100 gånger 10 är 1000. 10 000, 100 000. Så här står egentligen 2 gånger 100 000. Och 2 gånger 100 000, ja, det blir ju 200 000. Så en 2 med 5 nollor bakom kommer detta resultera i. Och jag kan tänka likadant här. 4,2. Och så är det gånger 10 upp till 4. Det vill säga 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. 4,2 gånger 10 000. Och 4,2 gånger 10 000, det måste bli 42 000 det. Och om man tittar på det talet, 42 000, det är alltså bakom fyran kommer det vara lika många siffror som det står här i exponenten. Men eftersom det är 0,2 så kommer den första vara en 2. Så det blir 1, 2, 3, 4. Och där hade vi en 5, ja då är det 1, 2, 3, 4, 5. Den här då, vi kan testa att skriva om den i grundpotensform, för den står ju inte i grundpotensform. Och om man ska skriva den i grundpotensform, så behöver jag göra den här delen mindre. Så jag kan säga att jag får ta 425, om jag dividerar den med 100. Och 100 är samma sak som 10 upp till 2. Det kan jag göra, då har jag gjort den 100 gånger mindre, då måste jag göra 10-potensen. 100 gånger större, eller 10 upp till 2 gånger större. Det gör att det är fortfarande samma tal. Den här är gjord 100 gånger mindre och den här blev 100 gånger större. Så nu fick jag 4,25 gånger 10 upp till 9. 10 upp till 9, det är miljard, så det här är alltså 4,25 miljarder. Och jag kan tänka, fyran, bakom fyran så kommer det finnas 9 siffror. De första två blir 2:an och 5:an. Så det här hade alltså varit 4, 2, 5 och så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nollor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 siffror totalt bakom 4. När jag har små tal istället, här står det 6 gånger 10 upp till minus 4. Så 10 upp till minus 4, det kommer bli att vi har... På den fjärde platsen här kommer vi ha en etta. Så det här kommer vara en 10 000-del. Och det här behöver man inte kunna i huvudet, utan man kan ju själv skriva upp. Om man vill. Hur 10 upp till minus 4. Det har vi fått lära oss tidigare, att det är samma sak som 1 delat på 10 upp till 4. Och räknar man ut den här delen, så är det 1 dividerat på 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. Och det här är ju alltså en 10 000-del. Men vill man lära sig liksom det här, hur man kan tänka, så betyder det här egentligen att på det här har vi 10 upp till minus 4. Då är det en etta på den fjärde platsen på här vid decimalerna då. Och ska vi multiplicera det med 6, ja då är det ju, då kommer 6:an behöva multipliceras med den här ettan, och då har vi alltså 0,0006. Vi kan tänka likadant här. 7,2 gånger 10 upp till minus 6. Då kommer det vara på den sjätte platsen. 0,00012. Nu kommer den sjätte platsen. Och då kommer 7:an komma där.
och så har vi tvåan där. Det här är alltså miljonteplatsen, miljontedelsplatsen. 1, 2, 3, 4, 5, den sjätte platsen, där kommer sjuan, entalssiffran där. Det här med grundpotensform, det använder vi inte i vardagen så ofta, men det används om man ska ange väldigt, väldigt stora tal, då kan det vara användbart. Så här har vi till exempel solen, det står att den är 1,4 miljoner kilometer. Tar man bort kilo, det betyder ju tusen, så kan man skriva det i grundpotensform som 1,4 gånger 10 upp till 9 meter. En mycket, mycket större sol, eller mycket större stjärna. Det är ju en slags sol, men den här heter Canis Majoris. Och den är 3 miljarder kilometer, och det är diametern vi pratar om här. Om vi skulle vilja jämföra solen och den här, då kan man ha nytta av att titta på att okej, den här är i storleksordningen 10 upp till 9, medan den här är 10 upp till 12. Då kan vi se att den här är 10 gånger 3, eller 10 upp till 3 gånger större. Så den här är alltså ungefär 1000 gånger större. Skulle jag vilja räkna ut det, så hade jag kunnat ta 10 upp till 12. Och så kollar jag hur många gånger solen får plats i det där. Och då har vi ju 10 upp till 12 minus 9. Alltså 10 upp till 3. Det betyder att den är 1000 gånger större. Men det kunde jag se bara genom att titta på 10 upp till 9 jämfört med 10 upp till 12. Även små tal kan jag ange så här. Här har vi en röd blodcell, står det här. Och den är 7 gånger 10 upp till minus 6 meter. Vilket också kan uttryckas 7 mikrometer. En väteatom. Den är 10 upp till minus 11 meter. Och jämför jag då 10 upp till minus 6 med 10 upp till minus 11, då kan jag se att här skiljer det ju faktiskt 5 steg. Så en röd blodcell som är väldigt, väldigt liten, den är ändå 10 upp till 5 gånger större. Gör jag samma beräkning som där, så skulle jag kunna skriva det som 10 upp till minus 6 som är en röd blodcell. Och så delar vi det på 10 upp till minus 11 som är en väteatom. 10 upp till minus 6. Och så tar jag minus, minus 11. Det här blir lite jobbigt med alla negativa tal. Men räknar jag ut, jag skriver det här borta. Så blir det alltså 10 upp till minus 6. Minus, minus blir plus. Och minus 6 plus 11, så blir det faktiskt 10 upp till 5. Det betyder att den här är alltså 10 upp till 5. Eller 100 000 gånger större än en väteatom. Vi ska kunna räkna lite med grundpotens. Och exempelvis har vi här ett tal i grundpotens multiplicerat med ett annat tal i grundpotens. Vi ska kunna genomföra en division. Jag drar ett streck där så att vi ser att det är division. Och när vi har en multiplikation, då har ju ordningen ingen betydelse. Så här kan det vara bra att skriva om. Så vi tar de vanliga siffrorna först. Och sen tar vi 10-potenserna. Nu kan jag multiplicera 2 med 4,2. Då har vi 8,4. Och 10-potenserna, då kan jag ju addera exponenterna där. Så det blir alltså 8,4 gånger 10 upp till 9. Divisionen. Då kan jag börja med att ta de vanliga talen här. Det som står ensamt. 6 dividerat på 1,5. Och det blir 4. Sen, när jag har en division av 10 potenser, eller vilka potenser som helst, så kunde jag ju ta den som står här uppe i täljaren. Och minus den här nere, så minus, minus 5. Och minus minus, det blir plus. Så då har vi 4 gånger 10 upphöjt till 5 plus 5, 10 upphöjt till 10. En vanlig fråga på nationella proven är att man har någonting i grundpotensform. Och så ska man skriva ett tal som är dubbelt så mycket som det, eller dubbelt så stort kanske det står. Och då är det ju lätt att man blir lite lurad här, för att om jag ska dubbla den här, så kan jag tänka att jag skriver om den här som vanligt nu. Då skulle det här vara 4,2 gånger 10 000. Det är alltså 42 000. Dubbelt så mycket som det. Det måste ju vara 84 000. Och nu ska jag gå tillbaka till det här sättet att skriva. Då blir det ju 8,4
1,4. Men det är fortfarande 10 upphöjt till 4. Så det är bara den här som dubblas. Och det kan man ju tänka att jämför man med här uppe så är det ju 2 multiplicerat med. Men det blir bara talet som står före som dubblas. Hade jag dubblat den då hade det blivit 10 upphöjt till 8. Det hade blivit jättemycket större. Vid addition och även vid subtraktion av 2 stycken sådana här grundpotensformer, då kan man inte göra någon genväg utan då får jag helt enkelt räkna ut den första. Och 2 gånger 10 upphöjt till 5, det är 2 gånger 100 000. Det är alltså 200 000 plus 3 gånger 10 upphöjt till 2, det är 3 gånger 100, så det blir 300. Ska jag addera de två så blir det ju 200 000 300. Så jag kan inte göra slå ihop dem på något sätt så. Det var det hela kring grundpotensform.